Det är dags för Buhabs årliga konferensevent som äger rum i september i Stockholm. Årets tema är klok kost. Och i den här presentationen så kommer jag gå igenom hur arbetet gått tillväga för det administrativa ihopsättandet av konferensen. Notera, det här är ett skolarbete och det skildrar en fiktiv konferens. Som första steg så har man gjort research. Man har tittat på olika föreläsare som är relevanta för temat klok kost. Och man har även tittat på lokaler. Man har bestämt sig för att konferensen ska vara till för 100-130 deltagare. Och att eventet kommer äga rum i Stockholmsområdet och pågå under 2 dagar i september. Efter research på olika lokaler föll man då till slut för lokalen Solna Access Filmstaden och satte ett tak på 120 deltagare som lokalen klarar av att husera. I lokalen finns även en restaurang som erbjuder lunchbuffé och man kommer även erbjuda deltagarna frukostsmörgåsar och kaffe och fika under dagen. Och även om vi då söker deltagare från hela landet så räknar man med att de flesta kommer komma från Stockholm och kommer därför inte att erbjuda hotellösningar, utan deltagarna som behöver hotell, de får lösa det på egen hand. Man uppskattar att 4 föreläsare fördelat på 2 dagar blir passande. De ska få varsin för- eller eftermiddag. Och de kommer att prata om klok kost ur olika perspektiv vad gäller temat. Man hittade 3 föreläsare. Först krögaren och tv-kocken Paul Svensson. Och sen Eleanor Schytt som föreläser om kost och hälsa. Och sen som tredje då Hanna Olvenmark som är kokboksförfattare och professionell snåljåp. Buhab bestämde sig även för att nyttja egna resurser och använda en ur de egna personalen som ställer upp som den fjärde föreläsaren då han har gjort relevant forskning kring kost och hälsa i olika länder. Och för att ekonomiskt kunna ro detta i hamn så har man tittat på sponsorer för eventet och lyckats få ett antal företag som valt att ställa upp med ekonomiskt stöd. De kommer i gengäld synas med banderoller och affischer under eventet och bli omnämnda med ett speciellt tack av värden under själva eventet. Buhab har även turen att erbjudas reklamplats för eventet i tidningar tack vare sponsorerna. Anmälningar till eventet kommer ske på hemsidan där man också hittar lite matnyttig information som man kan tänkas ha kring eventet. Samt kontaktinformation om man har ytterligare frågor. Det kommer också finnas ytterligare information utifall andra sponsorer vill anmäla sitt intresse för att sponsra eventet. Man kommer lägga upp reklam i mattidningar och man kommer vara aktiv på sociala medier och på så vis hoppas man kunna hitta deltagare till eventet då. Man utför en hel del administrativt arbete kring eventet. Efter att lokalen är vald och bokad så kontaktar man brandkår och polisen och meddelar om att eventet kommer bli av och kommer husera x antal personer och på vilka datum. Man gör budgetkalkyler för att hålla koll på utgifter och räkna på intäkterna och kan på så vis också komma fram till vad biljettpriset kommer landa på. Det kommer finnas personal som får ansvar för att svara på frågor kring eventet och hålla kontakt med personalen på konferenslokalen så att kolla att allting funkar. Man kommer designa och lägger även en beställning på fysiska programscheman som kommer komma ut till eventet. Och utöver detta så gör man mycket mer administrativt arbete, men det är bara ett litet plock av det hela. Och så är dagen här. Det är dags för första konferensdagen. Man börjar med att rigga lokalen och sedan så sker uppsamling och registrering av deltagarna. De kommer få ut de här utprintade programschemanen. Och vdn för Buhab ställer upp som konferensvärd och välkomnar deltagarna. Sen kör programmet på dem. Det kommer också finnas då dedikerad administrativ personal som kommer hålla kontakt med köket som även kan vara behjälplig för deltagarna under eventet. Och sen efter
konferensen några dagar efteråt så kommer man skicka ut ett tackmail till deltagarna som också innehåller en enkät med frågor om vad de tyckte om eventet. Man räknar med att inte alla kommer svara på enkäten på en gång, så man kommer skicka ut påminnelse efter en viss tid. Man skickar även ut ett tackbrev och blomogram till sponsorerna. Man betalar sen fakturorna och gör en slutkalkyl, kollar vad kalaset landade på. Om det stämde överens med vad man hade förutspått att det skulle kosta. Och man håller sen då ett utvärderingsmöte med deltagarnas svarsenkäter som underlag. Samt då egna upplevelser för att utvärdera eventet och se vad som kan vara användbart till kommande konferenser. Ja, och det här var då en sammanfattning kring arbetet med att sätta ihop den här fiktiva konferensen då. Det har varit mycket jobb, betydligt mer än man tror. Och det svåraste tycker jag har varit att sätta alla bitar på plats. För i början kom det hur mycket idéer och sidospår som helst. Och allting ligger huller om buller och hjärnan känns som en gröt. Men man får systematiskt beta igenom allt det här. Och sen så fort någon bit faller på plats så har man någonstans att utgå ifrån. Och då satte resten av processen igång. Den hamnade i rullning liksom. Så det har varit väldigt lärorikt tycker jag. Ja, hoppas presentationen har varit intressant att titta på och så vill jag säga tack för mig.